Då sitter vi i högkoret i Lunds domkyrka. Och domkyrkan här är från 1100-talet och det här var centrum för kyrkligheten i Norden. Det var faktiskt så att ärkebiskopen av Lund hade primas över ärkebiskopen i Uppsala. Någonting som vi är noga med att påpeka här. Och som sagt, där det finns en kyrka och en sån här kyrklighet, då finns det ju också lärdom och bildning, eller hur? Absolut. Till exempel så finns Nordens äldsta gymnasium här i staden, Katedralskolan, ända sedan 1000-talet. Och från den så rekryterade man många av de första professorerna vid Lunds universitet när det grundas efter den svenska erövringen av Skåne. Dessutom är den dåtida biskopen här i Lund, Winstrup, en viktig initiativtagare till universitetet. Man använde de här lokalerna vid universitetets invigning i januari 1668. Men framförallt så är det här i princip de undervisningslokaler Lunds universitet har under sina första 20 år. Detta var bänkarna då? Här var bänkarna. Teologiska fakulteten undervisade här uppe i högkoret. Sen var jurister och mediciner i andra kor. Filosoferna var i en byggnad intill som också tillhörde kyrkan. Inga dåliga föreläsningssalar. Från 1300-talet är ju de här bänkarna. Precis. Och sen är det ju faktiskt så att universitetet fortfarande använder domkyrkan en gång om året när man har promotion, doktorspromovering här. Det här med doktor, vad är det som krävs för det egentligen? Jo, då ska man ha skrivit en doktorsavhandling och det tar många år. Ja, men där har vi faktiskt då förberett en avhandling här. Ja. Så att vi... Och den har också blivit godkänd och då kan den som har skrivit den få antingen en doktorshatt eller en lagerkrans beroende på fakultet. I ditt fall denna, Akipe Laurian. Som sagt var universitetet utan egna lokaler de första 20 åren. Men sen 1688 kunde man flytta in i det så kallade Lundagårdshuset, eller Kungshuset, i vars magnifika trätrappa vi står just nu. Den trappa, bör vi säga, som Karl XII inte någonsin har ridit upp för den här trappan uppfördes först ungefär 15 år efter kungens död. Men huset är ju äldre än så. Ja, oja. Och han som lät uppföra det här en gång år om man skulle uppfinna, han är samma sak som du, Fredrik. Så det var Fredrik, den kung Fredrik den andra som 1578 sa att man skulle bygga kungshuset och därför det kallas det här. För då, när den danske kungen var på besök i Lund så var det i denna, detta palats som han bodde i. Och sen som sagt så under krigen mellan Sverige och Danmark så får det här huset ganska så illa och stod tomt ända fram till 1660 och när då biskop Winstrup såg till så att vi fick universitet. Efter Winstrups död så dras huset in till staten och tillfaller sedan universitetet. Och ända fram till ungefär år 1800 är det här nästan universitetets enda lokaler. Så här har man allt, undervisning, disputationer, bibliotek, administration, vetenskapliga samlingar och till och med sin tid ett astronomiskt observatorium högst upp i tornet här. Ja, och givetvis så är ju det här då också ett hus som har haft väldigt många funktioner, precis som Fredrik sa här, och det har varit spelat en central roll för undervisningen och forskningen i Lunds universitet. Och därför så har det också genomgått en mängd olika ombyggnader. Från början så är det här en renässansbyggnad, men det ser man inte så mycket av nu, för här finns, kan man se, spår, lite barock, lite nyklassicism och den historicism som sen kommer under 1800-talet, där vi har arkitekter som återigen Helgo Zettervall och Brunius som sätter sina tydliga märken på huset. Nu står vi här under Svante Thulins fantastiska takmålningar i universitetshuset. En byggnad som vi faktiskt kan tacka nästan en person för att vi har. På 1870-talet hade universitetet i många år drivit på mot regeringen om anslag för att bygga ett nytt, större och värdigare universitetshus. Men regeringen var kallsinnig, man la inget förslag till riksdagen. Så det var en enskild riksdagsman härifrån Lund som fick driva frågan istället, Eskilander Thomasson. Och genom det så blir det 1877 pengar så att man kan bygga detta. Och som arkitekt anlitar man... Får man den som är faktiskt 1800-talets mest ryktbara arkitekt, Helgo Zettervall, som hade kontor här i stan.
Och han gjorde ju flera utkast, ritningar till vad som hade kunnat bli, men som sagt, så här blev det, och det blev ju ett magnifikt resultat. Det som jag tycker är roligt är när man kommer utifrån och har den här helt vita fasaden, och sen så kommer man in här i aulan och har det här färgsprakande med Thulins fantastiska målningar. Och det var ju många som kom in här förr i tiden. Idag sitter det bara administration i det här huset. Men under lång tid var hela andra våningen öppen för som föreläsningssalar och undervisningslokaler. Och dessutom fanns det ju två museer i huset. Ja, det fanns det. Det fanns ett konstmuseum, och sen så har vi ju, så museerna spelade en stor roll. De fanns nere i, bland annat nere i källaren här. Man hade ju en konstsamling också med tryck som fanns uppe på tredje våningen är det väl, där det finns ateljéer. Och de här har ju sen flyttats, så nu har vi ju stora delar av samlingarna på Historiska museet som ligger precis här bara runt om hörnet. Och det är väl också någonting som är typiskt för universitetet, att det är man, lokaler och institutioner, det byts om, det skiftas, men här är ändå universitetets hjärta. Ja. Under 1800-talet så börjar universitetet växa kraftigt, och det är framförallt naturvetenskapen och medicinen där man går mot mer experimentell undervisning, mera forskningsverksamhet praktiskt, som ställer krav på nya och större lokaler med laboratorier och liknande. Först bygger man det som man idag kallar för gamla biskopshuset, som är en samlingsinstitution för zoologer, kemiker och fysiker, men det blir snart för liten och det expanderar inte här. Från biskopshuset med här så har vi fysiker, fysiologer, anatomen, och det här är det som är Lunds första campusområde. Och man faktiskt kunna säga att även om campus inte förekom på 1800-talet i de här sammanhangen. Men givetvis fick de här lokalerna då också ett representativt uttryck. Det här var tempel till vetenskapen, palats för vetenskapen. Och den som har ritat den här entrén här och huset i övrigt givetvis, det är Malmös stadsarkitekt Salomon Sörensen, som är en av de stora arkitekterna i södra Sverige. Och han var inspirerad av den italienska renässansen. Givetvis förekommer här också då latinska sentenser. När kan då läsa Hic Iuris est ubi mors gaude secure vitae. Här är platsen där döden med glädje inspringer livet. Alltså där döden, de döda skulle hjälpa till och stötta livet. Och här har vi också platsen för anatom. Ja, det är dock länge sedan nu. Nu sitter inte naturvetenskap och medicin i någon av de här byggnaderna längre. Utan allt som universitetet har vuxit och moderniserat har de här så att säga, våta spetsvetenskaperna gått nya och moderna lokaler och andra ämnen. Bland annat humaniora har flyttat in här istället. Så det har varit olika generationer och olika vetenskaper i de här husen. Då har vi förflyttat oss upp till ett öppet stycke i Lund mot teknisk... Vad är det för konstig hatt du har på dig? Detta är en teknologmössa. Läser man på Tekniska högskolan så får man ha sån här speciellt studentmössa med tofs. Och ringarna här markerar olika avlagda årskurser. Aha, ja, den ser exotisk ut. Och som sagt, här ser vi, står vi framför en byggnad som ska kanske lite mindre exotisk ut än din hatt. Men som sagt, här står vi framför A-byggnaden där arkitekterna utbildas på Tekniska högskolan. Och de uppfördes mellan 1961 och 1968, och det här är ju verkligen också tidens arkitektur. Ganska så rationellt det materialet som talar. Men ändå så kan vi se en linje som går här från Kungshuset via Biskopsgatan med och upp hit igen. Och det är det röda teglet som man kan se som en röd tråd genom universitetsarkitekturen. Men som sagt, de här byggnaderna uppfördes ju också för att universitetet skulle kunna växa och expandera. Ja,
Och universitetet växer så det knakar på 60-talet. Och det gör man dels genom att man tar in fler studenter till de traditionella utbildningarna, men också genom att man suger in andra tidigare självständiga lärosäten. Tekniska högskolan börjar som en självständig högskola 1961, men 1969 blir den en del av Lunds universitet. Och sen på 1970-talet så drar man in bland sjukgymnastutbildningar, socialhögskolan, teater- och musikhögskolorna i Malmö. Allt det blir plötsligt delar av Lunds universitet som får en helt annan bredd. Samtidigt släpper man viss verksamhet. Universitetet har haft en filial i Växjö. Den blir en egen högskola 1977 och är i grunden för det som idag är Linnéuniversitetet. Så det är ett givande och tagande, men universitetet växer. Det är ett universum som expanderar, kan man säga. Ja, men mest i en riktning, norrut. Ja. Som sagt, nu har vi kommit ännu högre upp och vi är ute på det som kallas för Brunnshög. För Lunds universitet, det växer och expanderar. Och med det så är det faktiskt så också att stan följer med. Här i de här omgivningarna som vi kommer att se här, så kommer vi att se en stadsdel växa upp, Brunnshög. Och vi kommer ju också att se här några forskningsanläggningar som är riktigt spännande och som ju också då, ja, egentligen då kommer ju ge oss en väg in i framtiden. Efter andra världskriget kan man säga att Lunds universitet har vuxit i en tårtbit norrut, men framförallt medicin och teknologi. Och idag är det de här stora anläggningarna, Max 4, och inte minst det man förknippar Brunnshög med, ESS, European Spallation Source. Och det kan, den anläggningen har beskrivits som ett gigantiskt mikroskop, men där man istället för ljus som ett vanligt mikroskop använder sig av neutroner som man skjuter iväg mot och genom material i en lång tunnel som kommer byggas här. Och ja, den är inte klar än, så vi kan inte visa er en äkta spallation, men någonting ditåt. Björn och jag ska nu helt enkelt låtsas att vi är två neutroner och så ska vi spallera iväg så fort vi kan ditåt. Precis. Ja. Första spalleringen på Brunnshög kommer snart att företas. Precis. Här. Hej och tack för oss. Tack!